Herre, vi ber i Jesu namn att du, Herre Jesu Kristi Gud, härlighetens fader, ska ge oss visdomens och uppenbarelsens ande i kunskapen om dig och upplysa vårt förstånds ögon så att vi kan förstå vilket hopp du har kallat oss till och hur rik härligheten av din arv är i det heliga och hur överväldigande stor kraft är i oss som tror, samma mäktiga verkande kraft som han verkade i Kristus när han uppväckte honom från de döda och satte honom på sin högra sida i det himmelska. Över alla fyrstar och väldigheter och makter och herradömen och över alla namn som kan nämnas, inte endast i denna världen utan också i den kommande. Och allt lade du, Herre, under Jesu fötter. Och du gav Jesus, som är huvud över allting, gav Jesus till församlingen, som är Jesu kropp, fullheten av honom som uppfyller allt i alla. Amen. Guds ande är här. Och Guds ande, det är Herrens dag. Det är dagen Herren har gjort. Idag. Så öppna ditt hjärta för Jesus och ta emot Jesus Kristus, vår Herre och Frälsare. Amen. Jag tänkte bara först börja med lite med den. Det är tidningen Norge idag. Det står här, står det, det är pastor Philip Hand från Encounter Church i England. Han säger: vi må få Kristus in i de kristna. Vi må få Kristus in i de kristna. Alltså, han är pastor i Encounter Church. Han är grundläggare av TV-kanalen Encounter TV och har också under coronaepidemin också startat upp en 5-årig online bibelskola. 5-årig. Säger han, där tar vi för oss bokstavligt talat mening för mening, vers för vers genom Guds ord. Och Guds ord är min lidenskap samt att utrusta de heliga och hjälpa dem att få uppenbaring och ett möte med Gud, kan han berätta om. Och så hans menighetsbakgrund, den är från en hans församlingsbakgrund är från en baptistisk statsmissionsförsamling. Så säger han: vi var väldigt starkt fokuserad på Bibeln och jag var alltid den svåra i församlingen, sa han. För jag ställde alltid frågor som: var i Bibeln står det att vi ska göra detta? Var står det att den heliga ande gör detta? Vi bör ställa frågor. Kraften i TV-kanalen och online bibelskolan vår är att vi ställer reella och aktuella frågor. Folk kommer in och ger mig utfordrande frågor. Och vi granskar skrifterna tillsammans. Med den heliga andes hjälp och uppenbaring kan vi ge svar i 99,9% av tillfällena. Han säger också att menigheterna är som i en fastlåst modus. Och min lidenskap är att pusta in liv i menigheterna med hjälp av Guds ande. Jag vill vägleda folk till att vandra i seger över synd och övervinna kampen i sinnet. När vi får en tanke som står emot Guds ord är det många gånger fienden som talar till oss. Jag har lärt detta genom många prövningar. Segern är inuti oss. Det handlar bara om vilket perspektiv man har, säger han. Så säger han här också att
Det är så många meningar ute i världen, men det är endast en sanning. Så vi måste lägga från oss meningar och omfamna sanningen och omfamna kärleken. Jag tror att som bröder och systrar i varje kyrkosamhälle, samfund och i varje stam som Guds ord kallar det, så är det tid för att de sanna troende börjar att ha inflytande var de än är, säger han. Och så säger utdjupar han vidare här att Gud har kallat var enkelt av oss till att vara en kropp och alla till att vara en del av det. Om en cell inte fungerar så fungerar inte organet, då heller inte kroppen. Jag tror det är en plats för en var troende och jag tror det är mycket frustration i församlingen för att folk inte blir frigjort i tjänst. Folk blir inte utbildade i vem de är i Kristus. Så läromässiga skillnader bland kristna är ett stort tema. Han menar att kyrkosamhällen alltså är skyldiga i att ta ut skriftställen och använda dem villkorlig. Att de känner sig skyldiga till att göra det idag istället för att stå på varje ord i Bibeln. Så det har kommit ett tryck in alltså. Så att det byggs upp alltså teser och idéer utifrån enkelte verser man tar ut och så bygger man upp teser och idéer utifrån det. Det är som det kan vara i Guds församling idag. Så säger han det att jag tror att en rest från alla kanter i dessa dagar som önskar det som är sant och som vill vara där Gud är. Han säger till slut här: församlingen är inte menad att vara en exklusiv klubb. Vi är menad att bringa Guds kärlek till alla. Vi måste adressera synd, felaktig uppförande, korruption och inte täcka över. Men vi måste vandra i kärlek när vi gör det. Man ser många arga kristna som vill ha rättfärdighet och helighet utan att förstå att vi får de tingen från det Jesus har gjort. Amen. Det speglar lite också det jag ska tala om idag. Tro. Tro. Hur är det med tron i Guds församling? Hur är det med tron hos oss? Tror den ena det ena och den andra det andra? Eller vi ska ha samma ande? Vi ska ha samma tro? Det står det att i Hebreerbrevet 11 och 1. Men tron är en övertygelse om det man hoppas, en visshet om det man inte ser. Tro. Pisteuo heter det. Pisteuo. Det är verbformen av pistis, tro. Ordet, det innebär att lita på, ha tro på, vara fullständigt överbevisad om, anerkänna, sätta sin lit till. Pisteu är mer än att sätta lit till kyrkans lära och trosartiklar. Det uttrycker en personlig underkastelse. Nej, förlåt, en personlig tillit som skapar lydighet. En personlig tillit som skapar lydighet. Det omfattar underkastelse och ett aktivt bekännande av Jesus som Herre. Och det att vi aktivt bekänner, alltså ordet bekänna av grekiska homologeo, det har en som underliggande betydning
en bindande offentlig erklärning där en juridisk förbindelse blir etablerad genom ett kontrakt. Våra ord kontraktfäster från vår sida den frälsningen Gud fullt ut har förutsatt. Från sin sida då, genom Kristi frälsningsverk och kraft. På så sätt har vi ett princip som gäller hela livet. När vi startar ett nytt liv i denna ande av frälsande tro, så låt oss växa vidare i aktiv tro och tro på Guds mäktiga kraft för alla våra behov. Låt oss tala ut med våra läppar det våra hjärtar tar emot och tror av de många löftena i hans ord. Låt oss acceptera Guds kontrakter för alla våra behov genom att iklä dem vår tros bekännelse, akkurat som då vi blev frälsta. För vi måste fortsätta i troen slik vi har börjat. Var det svårt? När du, vi kan läsa lite här om, vi ser om när du blev frälst, när du blev född på nytt, så blir du frälst genom tro. I Efeserna 2:8 så står det: för av nåd är ni frälsta genom tro. Det är inte ert eget verk, men det är Guds gåva. Det är inte ditt eget verk. Du blir frälst av nåd, helt oförtjänt, genom tro. Tron bringer dig fram till frälsningen. Så lägg märke till att det, den troen du är frälst genom, det är inte ditt eget verk. Med andra ord så är det inte en, det är inte naturlig mänsklig tro, det är ju en Guds gåva. En Guds gåva. Och detta stämmer också överens med Romarna 12:3, där det står att Gud har utdelat eller givit varje människa ett mått av tro. Men så hör man ibland bland de kristna: jag har ingen tro. Ja, då vill jag svara att ja, men bli frälst då. Bli frälst då. Varför blir du inte frälst då? För frälsta människor har tro. Du kan inte vara frälst utan att ha tro. Alla troende har tro. Och Bibeln säger att de har det. Men många kristna har svårt att inse det. Och så brukar man inte troen man har fått i gåva. De tar, då blir det att du tar parti emot Gud, du tar parti mot Bibeln och emot dig själv, utan att vara klar över det du gör. När du fortsätter att snacka om hur du inte har tro om du gör det. Guds ord är ju Guds tal till oss. Gud och hans ord, det är ju ett. Om Guds ord säger en sak, så säger Gud detsamma. Och Guds ord säger att Gud har gett dig ett mått av tro. Och Jesus säger i Markus
11:22 tror jag, ha tro till Gud. Och i en viss översättning så står det att vi ska ha den samma tro som Gud har. Den samma tro som Gud har. Hur kommer tron då? Romerne 10:17. Så kommer då tron av det budskapet en hör, och budskapet kommer av Kristi ord. Det är så du får tro till att ta emot Jesus och bli frälst. Du får höra Guds ord. Om vi läser ifrån det 10:e kapitlet i Romarbrevet, där det står om frälsning, om att få tro till att bli frälst. Men vad säger den? Ordet är dig när, i din mun och i ditt hjärta. Det är troens ord, det som vi förkunnar. Lägg märke till att Guds ord är kallt troens ord. Det är det vi förkunnar. Det är fördi det bygger tro. Det ser till att troen kommer in i hjärtena till dem som är öppna för att ta emot. För om du bekänner med din mun att Jesus är Herre och tror i ditt hjärta att Gud har uppväckt honom från de döda, skall du bli frälst. Med hjärtat tror vi, så blir vi blir rättfärdiga för Gud. Med munnen bekänner vi, så vi blir rättfärdiga för Gud. Med munnen, förlåt mig, med munnen bekänner vi, så vi blir frälsta. Troen kommer först in i ditt hjärta, och så vill du bekänna Herre Jesus som din Herre, så blir du frälst. Men hur kan de påkalla en de inte tror på? Hur kan de tro på en som inte de har hört om då? Och hur kan de höra där som ingen förkunnar? Så kommer då troen av det budskapet en hör. Och budskapet kommer av Kristi ord, står det i Romarna. Du kan inte tro utan att höra. Du måste komma till tro genom att höra. Höra vad då? Höra Guds ord. Och i Romarna 10:8 så sägs det: men vad säger den? Ordet är dig när, i din mun och i ditt hjärta. Det är troens ord, det som vi förkunnar. Guds ord är kallat troens ord. Troen är, den är baserad på sanning. Guds ord är sanning. Vantro, vad är det grundlagt på då? Ja, det är väl snarare teorier kanske. En definition på en teori kan ju vara så här: en teori är ett antagande baserat på ovetskap om det ämnet som diskuteras. Det finns i många kyrkor många vantrogna, för att det har förkunnat vantro, och det är de här stackars kyrkogångarna som blir ett produkt av vad de hör. Det blir ju så. De tror ju det är rätt och sant. Så det bästa sättet, det att verkligen hjälpa folk på,
Det är ju att berätta vad Bibeln säger. Ge dem det Guds ord säger. Inte vad människor säger. Människor kan ta fel, men det gör inte Gud. Så oavsett omständigheter, oavsett vad som händer, vad som sker, har alltid Guds ord något att säga om saken. Finn ut vad Guds ord säger om saken. Tron vill komma och den vill förändra saker och ting. Den kan ändra på omständigheter. Andra Korinthierbrevet 4:13. Jag trodde, därför talade jag. Också vi tror och vi talar för vi har det den samma troens ande. Paulus skrev vi har. Han sa inte försöker att få eller ber om att få eller hoppas på att få, men vi har. Vi, vad då? Jo, vi har den samma troens ande. Och vilken tro är det då? Jo, det är den troen som tror och därför talar. Jag står här, jag tror, jag talar. Verket är den samma slags tro som Jesus talar om i Markus 11:23, där han säger så här, ska vi se. För sannoliken säger jag er, den som säger till detta fjället, lyft dig och kasta dig i havet och icke tvivlar i sitt hjärta, men tror att det han säger ska ske, han ska få det som han säger. Därför säger jag er, allt det dere ber om när dere ber, tro att ni har fått det, och det ska bli givet er. Alltså, det som blir trodd i hjärtat, och så talas ut med munnen, så sker det. Det är lite av kraften i Guds ord. Är det inte det? Alltså, detta fjället, det symboliserar ju ett hinder eller ett problem. Ett svårt problem. Och tron är ju nyckeln som frigör himlens resurser in i vår situation. Vi talar om att vi har fått ett mått av tro, men så står det i 2 Thessalonikerbrevet 1:3. Vi får alltid tacka Gud. Vi måste alltid tacka Gud för er bröder. Det är bara vad rätt är, för troen växer ständigt hos er. Alltså, troen kan ju växa då. Du har fått ett mått av tro. Men det betyder ju det att troen måste kunna växa. Men vad gör du med din tro? Lever du den ut aktivt? Eller gör du med han som med det ena talentet, han gräver ner den och går därifrån? Ditt mått av tro, det kan bli större vid att du gör två saker. Det ena är att du matar troen med Guds ord. Och genom att du praktiserar den, och jag sätter den ut i livet. Det står i 5 Mosebok 30:14. Men ordet är dig helt när, i din mun och i ditt hjärta,
så du kan göra efter det. Du ska göra efter ordet. Det ser vi här. Och praktisera ordet. Det är som när Jesus talar om det du säger till fjället. Att du talar det ut. Du tror det i ditt hjärta. Du talar det ut med din mun och så sker det. Det är ju att praktisera ordet. Hur är det med tron då när man har fått ett mått av tro, och den kan ju också växa, kan den mätas då? Det står här i Matteus 8:10. Jesus undrade sig då han hörde detta och sa till dem som följde honom: sannerligen jag säger er, en sådan tro har jag inte funnit hos någon i Israel. Det var officeren som kom till Jesus på vägnar av sin sjuka tjänare. Och då Jesus sa: jag vill komma och läka honom, göra honom frisk, svarade officeren: säg bara ett ord så vill pojken bli frisk. Jesus sa till honom: gå hem, det ska bli som du trodde. Jesus talade till disciplerna och sa: en sådan tro har jag inte funnit hos någon i Israel. Och så har vi Peter som började sjunka när han gick på vattnet. Så sa Herren till honom: så lite tro du har, varför tvivlade du? Om troen kan vara stor och troen kan vara liten, då kan ju troen mätas. Här är andra skriftställen som visar att troen kan mätas. Du har växande tro i andra Thessalonike 1 och 3. Du har stark tro i Romarna 4 och 20. Du har rik tro i Jakob 2 och 5. Du har full av tro i Apostelgärningarna 6 och 5. Du har fullend tro i Jakob 2 och 22. Du har uppriktig tro i 1 Tim 1 och 5. Och skeppsbruten tro i 1 Tim 1 och 19. Och så en segrande tro i 1 Johannes 5 och 4. Vad har vi? Har vi inte en segrande tro? Har vi inte vår tro segrat över denna världen? Ja. Så har vi troens föda. Matteus 4:4, Jesus svarade: det står skrivet, människan lever inte bara av bröd, men av varje ord som kommer från Guds mun. Han använde ju ett mänskligt uttryck, Jesus, för att förklara en andlig sanning. Han säger att vad bröd eller mat är för kroppen är Guds ord för anden. Det är inre människan, den inre människan. Du kan mata din ande, du kan mata din tro. Guds ord är trons föda. Det var en predikant som sa att jag anser mig inte för att vara ordentligt klädd innan jag har, för jag har en bibel i fickan, sa. Jag går hellre ut utan skor än utan bibel i fickan, sa. Så att vi matar kroppen vår, men vi måste också mata vår ande. Och så står det i Hebreerna 11:6: utan tro är det omöjligt att behaga Gud. För den som trer framför Gud måste tro att han är till och att han lönar dem som söker honom. Ska vi trä framför Gud så måste vi tro att han är till. Han har väl gett oss det vi tränger för att producera tro. Har han inte det? Vi har ju Guds ord. Och då är väl ansvaret
Det är lagt på oss om vi har tro eller inte. Om vi matar oss med Guds ord. Om vi läser Guds ord. För att också aktivt använda det och växa. Gud har gett oss sitt ord och sagt oss att troen kommer av budskapet och budskapet kommer av Kristi ord. Det var en predikant som sa att de flesta kristna de ger sina kroppar 2 varma måltider per dag. Men sina ande en kall lunch en gång i veckan. Och så undrar de på varför de har så lite tro. Det ligger kanske något i det. I din vardag, vem kommer först? Vem har prioriteten? Och vad är prioriteten i din vardag? Det är helt upp till dig. Det är helt upp till dig om församlingen ska växa, om församlingen ska komma fram så det blir en väckelse också. Det är helt upp till var och en av oss. Vad vill vi? Vad vill du? Det är inte handlingar som bygger karaktär i dig. Det är Guds ord. Det är Jesus i dig som får bygga karaktär i dig. Det är han som formar och dannar dig. Så låt ordet få bygga karaktär i dig. Alltså rutiner kan vara till det goda. Att du skaffar dig rutiner. Du skapar rutiner. Du börjar med Jesus. Varje dag. Sätt av tid till Jesus. Börj med lite tid och så ökar du på. Så ska du se att det, du glider in i någon rutin och någon vana som bara du tycker är positivt. Något som är skönt, något som är bra. Något som du gläder dig till varje dag. Det är inget ork. Jesus är inget ork. I Hosea 11:9 så står det: för jag är Gud och inte människa, den heliga ande i din mitt, står det. Det står något annat i er svenska översättning, tror jag. Men i min norska så står det så. Han är inte människa, han är ande och han är i din mitt. Han lever där. Han är inte långt borta. Han är inte i något hus. Det är du som är tempel för den helige ande. Din kropp. Förny dig med Jesus. Förny dig med ordet. Förny dig i bönnen. Det är kanske rätt och slett en omvändelse. Det beror på våra liv idag. Ja, Herre, jag vill tacka dig. Jag vill prisa dig för att du lever i oss som tror, Herre. Jag vill tacka dig att du vill förnya oss. Du vill, som du sa till mig i Hemsedal, Herre, att församlingen ska resa sig. Då må vi tala sanningen, vi må tala ordet, vi må tala tro. Så människor också kommer till tro. Så människor blir frälsta, Herre. Vi tackar dig för ditt ord. Vi tackar dig för att vi kan ingenting göra i oss själv. Men i vår svaghet så fulländas din styrka, Herre. Vi tackar dig för att vi är frälsta av bara nåd.
inte av egna gärningar. Men att det är din gåva, Herre, din himmelska gåva, din kärleksgåva till oss genom Jesus på korset. Hans blod som har rensat oss från all synd, vid hans sår fick vi läkedom. Uppståndelsekraften har gett oss evigt liv i Kristus Jesus. Halleluja, vi prisar dig, Herre, vi tackar dig för. Och vi ärar ditt namn. Du ska äras, du ska upphöjas. Och vi prisar ditt namn. Och Gud välsigne alla församlingar i Kristus. Amen, i Jesu namn. Tack för ordet, Mårten. Det är så att vi här i Free Church fokuserar mycket på Guds ord. Har vi gjort hela tiden och det tänker vi fortsätta att göra. Därför att det... Nej. Och det är ju jätteviktigt alltså att vi fortsätter att göra det. Det är många trender idag i kristenheten. Och vi vill inte gå med de trenderna, utan vi vill gå på biblisk grund med Jesus. Och det är så att tron kommer av predikan. Och predikan i kraft av Kristi ord, står i den svenska översättningen. Och det är ju just det det handlar om. Trons ord i våra hjärtan som kan förvandla. Och det har varit så mycket förkunnelse inom vissa sammanhang, med något som man måste arbeta sig upp till i tro för att man ska kunna ta emot. Men så är det ju inte. Vi kan ju inte arbeta oss upp till någon tro. Utan tron kommer av Jesu ord. Så när vi förkunnar Guds ord, det är då människor kan få tro i sina hjärtan. Ja, just det. Det är ett bra tips. Ja. Så det är det vi kommer att fokusera på framöver i Free Church också. Med just upp på hemgrupperna. Bön är jätteviktigt. Men också att vi har ordet med och delar Guds ord. Det behövs en återgång till de här urgamla stigarna, där ordet hade sin betydelse och var starkt i folkens hjärta. Och ordet var en tillgång och en styrka. Jag hade ett samtal med vår son igår, och han pratade just om det, att när han kom in i det där ekorrhjulet som är så lätt att komma in i, som gör att man kan gå i väggen, då börjar man dagen fel. Men om man börjar dagen i stillhet och ger sig själv en stund varje morgon, så har man frid när man går ut i den här onda världen. Men börjar vi med att mata oss med allt som sker nu, det orkar vi inte, för vi kan inte bära det. Därför att nu är det alldeles för mycket som sker där ute. Det är bättre att börja med uppbyggelse och med ordet och bönen. Och var och en får göra som han vill eller hon vill. Men det är ju också bra att vi kan uppmuntra varandra till att tränga djupare in i ordet. Därför att Jesus själv är ordet. Så när vi umgås med honom, så umgås vi också med ordet. Halleluja. Amen. Herre, vi tackar dig för ordets förkunnelse idag, Herre. Tack vi ska komma tillbaka, Herre, till den första kärleken och tron på dig, Jesus. Men vi ska också växa, Herre. I trons ord ska vi växa. Inte stanna, inte fastna på vägen. Utan vi får växa till nu och bli vuxna, fullvuxna kristna. Herre, jag tackar dig för att du vill göra oss skickliga för den tid vi lever i nu, Herre. Genom att vi får äta ditt levande ord. Och genom att vi får umgås med dig, Herre. Jesus,
Vi behöver dig mer än någonsin, Herre. Och tack, Herre, att du ska göra oss stadigt välrotade, fastgrundade i ditt ord på klippan Kristus. Så att vi kan stå fasta nu i den tid som är. Halleluja. Amen. Amen. Tack Jesus. Tack Jesus. Tack Jesus. Jag har aldrig haft så många hotbilder mot oss som vi har nu bakom kulisserna. De som jobbar med sånt, de känner till det och de vet. Det är sanningen. Vi kan fortsätta att blunda för det. Och fortsätta som vanligt med vårt eget. Men hotbilderna är större än någonsin mot vår nation också. Vad är det då vi behöver? Vad är det då vi ska göra? Ja, men då ska vi ju söka Herren. Han är den enda som kan hjälpa oss. Men om vi söker Jesus, vad händer då? Då byggs vi upp och vi blir starka i Herren. Så när vi har trons ord i våra hjärtan, då kan vi gå ut i den här världen. För vi vet på vem vi tror. Och tron är också en förtröstan på Jesus. Den förtröstan vi har och en tillit till honom att det kommer att ske. På den sista dagen, den största i högtiden, stod Jesus och ropade: om någon törstar. Är du törstig? Är vi törstiga? Om någon törstar, så kom till mig och drick. Det är den bästa drycken. Det är levande vatten som förvandlar på djupet inuti oss. Om någon törstar, så kom till mig och drick, säger Jesus. Du, varje dag behöver vi gå till den källan och dricka levande vatten. Och så står det: den som tror på mig, ur hennes innersta skall strömmar av levande vatten flyta fram, som skriften säger. Detta sa han om anden som det skulle få som trodde på honom. Vet du att du har Guds ande, du som tror på Jesus? Så låt den här strömmen få välla fram ut ur ditt innersta. Ska strömmar, inte bara någon liten bäck som ska pola fram, utan det är strömmar av levande vatten flyta fram, säger skriften. Där är livet i Kristus, och det livet i Kristus, det är så mycket mer än vad vi anar. Det livet i Kristus, det är vår styrka och kraft i det livet vi lever här på jorden. Kom till Herren och drick strömmar av levande vatten. Ska flöda ut ur ditt innersta. Halleluja. Det är den helige ande som vi har fått. Hjälparen som ska hjälpa oss i allt. Halleluja. Tack Jesus. En sådan tillit har vi till Gud genom Kristus. Inte så att vi av oss själva skulle kunna tänka ut något på egen hand, utan vår förmåga kommer från Gud. Vilken tröst! Vad gott det är att Herren är med och hjälper oss i allt. Vi behöver inte tänka ut något på egen hand. Ska vi ta en stund tillsammans i bön innan vi avslutar? Lite sång och musik kanske.
så erbjuder vi dig nu som känner att Guds ord har talat till dig, eller där du kämpar med något i ditt liv som är jobbigt, eller du behöver läkedom till din kropp. Låt oss be tillsammans och söka Herren en stund här i avslutningen. Och vi vill gärna be med dig och för dig. I tro gå fram till Herren. Amen.